Hey. Hey. Can we go in? Yeah. Come. Is it right? Yeah, absolutely. Så, vad är du sugen på? Nej, jag ska inte ha något. Jo, men det är klart att du ska. Hej! Hej! Jag vill gärna ha 2 kaffe, 1 jordgubbskaka och gärna 2 skedar till den. Det blir 78 kronor då, tack. Ja. Jag måste bara säga, gud vad fina ni är tillsammans. Mm. Tack så mycket. Kvitto? Nej, det är bra så. Tack. Så där. Varsågoda. Här är 2 skedar där också. Tackar. Så. Tack. Tack så mycket. Tack. Tackar. Så. Hur känner du att du har kommit in i gruppen? Ganska bra. Men jag var ju sen i tisdag, så jag tror... Strunt i det. Man kommer långt om man är snygg. Sa inte du att du gillade jordgubbskaka? Nej. Det har jag inte sagt. Här har du en extra sked i alla fall. Ifall du vill äta. Tack, men det är faktiskt bra för mig. Hur som helst. En gång är väl lika med ingen gång. Att jag kom för sent. Det är typiskt mig. Vad letar du efter hos en tjej? Du menar partner? Mm-hmm. Partner? Vi behöver inte vara så PK. Vi är privata idag. Jag vet inte. Vad söker du? Hos en tjej? Nej. Jag vill ha en man. Jag vill ha en man som är driven, gillar att vara hälsosam, gillar att gymma. Jag tycker om att laga mat, så någon att skämma bort. Men kan inte du beskriva din drömtjej? Jag har ingen drömtjej. Men du behöver inte vara så hemlighetsfull. Berätta. Nej, men min typ är väl ganska fyrkantig, eller vad man ska säga. Ska vara... tycka om att träna också. Men du hade ju ingen tjej, sa du. Du ljuger. Är du inte intresserad så behöver du bara säga det. Jag är inte intresserad. Josefin. Bli inte ledsen, men jag ljög inte. Men du sa att du inte hade någon tjej och nu sätter du dig här. Jag har ingen flickvän. Men jag frågade ju. Och då sa du... Ja, men hade du ställt frågan annorlunda? Jag har en pojkvän. Vänta. Är du gay? Japp. Nej. Men alltså... Men du som är så söt, du kan ju få vilken tjej som helst. Attans. Nej, jag tror inte på det. Har du bild? Missa! Jag har ingen bild på min homosexualitet. Den är svårfångad. Vet du vad? Jag tror att det är du som är svårfångad. Du behöver inte ljuga. Fan, han var ju snygg. Och det syns att han tränar också. Skulle ni banga på en trekant? Jag är lätt på. Nej, det är ingenting vi gör. Lägg av. Alla vet att ni är
crazy wild i sängen. Det skulle vara så sexy. Fast han ser inte ut att vara gay. Nähä. Hur tänker du att man ser ut då? Ja, men du vet. Lite... lite sådär. Nej, men för all del. Berätta. Ja, du behöver ju inte bli sur. Jag är inte sur. Du, jag måste fråga. När ni gör det. Hur går det till då? Ja, vem är killen och vem är tjejen i förhållandet? Jag är en kille. Och min kille är en kille. Det är det som är själva meningen. Och ska jag vara helt ärlig så har jag ingen lust att prata om mitt sexliv med dig. Men hallå. Jag trodde att... Jag trodde vi var kollegor. Varför kom du ens hit? Ja, för att du frågade om vi skulle fika, inte om vi skulle knulla. Ja, du har ju inte ens rört kaffet eller smakat på kakan som jag har köpt. Jag får äta den själv. Men herregud. Jag swishar dig. Ja, men det handlar ju inte om fikat. Du är bara en teaser som utnyttjar. Jag var inte ens intresserad av dig från början. Jag tyckte mest synd om dig. Och du ska fan inte tro att du är så snygg som du tror.